Det går bra för många företag i Örnsköldsvik. Det är något som jag och många andra gläds åt. Idag ska vi besöka tre duktiga företagare och fråga varför de är så framgångsrika. Häng med! Varför går det så bra för er? Det är vår personal som säger till att det går bra för oss. Kreativa människor. Ja, ni är ju otroligt kreativa med olika typer av takeaway-lösningar. Vad tiden med blommor när man hämtar fredagskassen, ni har en food truck med mera. Var kommer kreativiteten ifrån? För den kommer ju inte av sig själv. Nej, men alltså, vi var en trygg arbetsplats under pandemiåret här. Inga permitteringar eller uppsägningar eller något sånt, utan alla har känt sig trygga i sitt arbete. Och det har fått kreativitet. Det är inte vi som kommer på allting, det är personalen och mig också. Varför går det så bra för er? Jo, vi har satsat stenhårt på trådlös kommunikation och nu tillhör vi en av de bästa i Europa. Och en av faktorerna också varför det har funkat rätt så bra är att vi har samlat kompetens i huset. En bekräftelse på att det går bra, det är ju det vi ser här. Ni håller på att flytta, ni ska växa, ni ska nästan fördubbla personalstyrkan. Hur går dina tankar när det gäller den här rekryteringsinsatsen? Ja, det är en klar utmaning naturligtvis. Och då gäller det också lite grann att marknadsföra vår kommun. Hur vackert det är, vilket utbud vi har. Det är någonting som är jätteviktigt för oss. Varför går det så bra för er? Det finns många olika förklaringar till det. En är att vi har ett brett sortiment, både dam och herr, allt ifrån bra bas till riktigt trendiga modeller. Vi har bästa läget i stan, vi ligger mitt på gågatan. Vi som jobbar här älskar det vi håller på med och brinner för kundmötet, att hitta rätt sko till rätt tillfälle till rätt person. Och även att hitta det där lilla extra som ni kanske inte visste om att ni behövde. Tusen tack och lycka till och handla lokalt.